tänker att man inte behöver byta kanske målet här och nu. Ja, vi står ju inför stora strukturella förändringar där tjänstesektorn blir allt viktigare, även för industrin. Och det som jag tycker är viktigt då, det är att fundera hur ska man förbereda sig inför det här. Det är ju en möjlighet för oss om vi tar tillvara på den. Och här skulle jag vilja skicka ett budskap till politikerna att fundera idag hur vi på bästa möjliga sätt kan hantera det här. Och så skulle jag också vilja säga att svenska företag är duktiga. De är långt framme i den utvecklingen. Men det gäller ju att hålla i det här. Jag tyckte att det var en väldigt intressant diskussion och jag tycker att det är bra att diskussionen tas upp. Vi står inför stora utmaningar tror jag i lönebildningen när vi har en industri som har haft det tufft de senaste åren samtidigt som vi har att industrin sätter märket i lönebildningen. Och det, man måste väga det här mot att det är väldigt stabiliserande att vi har ett system som har fungerat väldigt länge och bra. Men mot att vi har en stor strukturförändring där vi liksom behöver vara flexibla för att få ekonomin att må så bra som möjligt. Och det är en svår utmaning tror jag att få ihop båda de perspektiven samtidigt. Och där tjänar ju den här diskussionen sitt syfte. Och vi behöver diskutera det här mycket, mycket mer tror jag. Svensk ekonomi blir allt mer integrerat internationellt. Kapital- och finansmarknaderna, ECB eller Riksbanken är ju helt i händerna av ECB. Riksbanken kan ses som en filial till ECB numera. Både näringsliv och arbetsmarknaden blir allt mer internationellt integrerade. Då är det självklart så att både pris- och lönebindning påverkas av det här. Tack för att du är här.